Den dumma hela... Alltså jag bara hoppar. Gör så, jag står där i lugnt. Ingen kan bara göra det, du dör direkt. Kan man lugnt alltså. CP. Oh, det stannar exakt innan man får in den jävla CP-skin. Fan vad lackar vi. Vad fan? Noobs. Åh oh, shit! Ja. Du tar självmord i det, okej? Okay? Roffen. Och sen, jag vill, en annan sak som var lite roligt, det var... Att nu tappar vi flaggan under score då. Ja, idiot jävel. Alltså, hela hård bara, men vi är alla i mitten här. Och vi hjälper inte för driven, vi hjälper bara, vi bara, men vi tycker kul att titta på. De bara dödar flaggkarren. Nice. Han kommer ju dö. Sakar, nu har han kör. Kul! Vad fan? Lol, man, 700 pers på en